Hockeypucken är i spel. Djurgården då som har i mål. Den är en loge hittills också som har gjort det väldigt bra. Här vinner man puck igen och långt, långt ner. Och istället då ett friläge för Djurgården. Ska Leksand släppa in ett mål till här i powerplay? Nej, inte den gången. Alltså man klarade av det där numrära underläget så galant och dessutom fixar en målchans. Vinner man puck igen här in i anfallszon. Här kommer nytt läge och så blir det passning igen och pucken in i mål till sist och det är 1-0 för Djurgården. Ja, vi har hängt i luften här ett tag. Är med på det. Tekningsvinst Djurgården. Här är helt tomt framför egna kassen. Och retur igen och det är mål igen för Djurgården. Det är 2-0. Ja, det börjar lukta timeout här nu för gästerna. Ja, då ska vi se. Lagkaptenen i Leksand, Courtney Forster, var inne på det. Att det är bara 2 mål. Här kan vi vända på. Det är klart man kan det. 2-0 ishockey. Det är ju... Det är fortfarande 2-0 för Djurgården. Ställning som vi har med oss ifrån den första perioden. Och så är det lite tjafs där runt. Det här då, vad tar det här vägen? Det är ett läge som... Och det är mål. Och är det inte igen då Brett Petet? Vi håller ju till norra delen. Det är ju Stocksundan. Det är ju Enebyberg det står för det. Så har Leksand borta match mot Linköping imorgon. Jaha, ja, det är slutsignal som stundar och där har vi den och 3 poäng då för Djurgården och Ida Boman får anledning att jubla då för första gången den här säsongen.